ju inte världens mest avancerade sak vi ska göra idag. Utan det vi ska hitta på idag är att vi ska genomföra en skjutövning. Och vi står samtliga baserade nere på Kallax idag. Och vad har vi? Vi är fem grupper, va? Enligt listan. Så vi är nästan det gul som inte har fullt. Så vi har ju nästan fulla divisioner. Och vi kommer starta Kallax och vi kommer landa Kallax när vi är klara ikväll. Det är ju en bit att flyga, men tanken är att vi ska genomföra den här övningen i två stycken pass. Första passet, vi startar Kallax och vi går rutten då B1-B4 med B5 som mål. Och då gör vi ett raketanfall och vi gör en högeringång på det. Därefter så ska vi landa och då är tanken att vi går ner på Vidsel, bana Caesar. Och det är kortbanan och där laddar vi om och där ska vi ladda dykbomber. Och så genomför vi pass nummer två. Vi startar Helge på Vidsel och sen så går vi B6-B8 och så anfaller vi samma mål som vi har skjutit på första gången. Men vi kommer komma norrifrån istället. Så första så kommer vi sydifrån och så gör vi en högeringång och sen så när vi kommer norrifrån så skjuter vi på samma mål men vi kommer då och gör en vänsteringång istället. Och därefter så går vi tillbaks till Kallax och landar. Så här ser det här övningsområdet ut i Vidsel. Det är ju innanför den här streckade röda linjen som är själva övningsområdet, skjutområdet. Och när vi har skjutit eller vi så ska vi får vi ju dra oss ur så fort som möjligt så vi inte ligger här inne i området naturligtvis. Det är egentligen de vanliga rutinerna efter anfall att vi drar oss ur och bort så fort som möjligt. Fördelade då på det här sättet. Ja, men i röd har det här målet här nere och blått har här och gult har lite mer i mitten av området. Som sagt, för första gången då kommer vi in från syd och så anfaller vi och sen kommer vi komma från norr på samma mål. Målen är svåra att se. De består av röda containrar som står staplade på det här sättet. På ena sidan om containrarna så finns det en rök som markerar målet. Röd division när ni kommer ifrån syd så kommer ni ha röken till vänster om containrarna. När ni kommer från norr så blir det ju således åt andra hållet. Blå och gul division, ni kommer ha röken till höger första gången. Precis som på bilden här. Så när ettan tar upp och börjar leta mål så kommer ni ju se, okej, var han ska leta någonstans. För det är lite svårt att se målen. Det är alltid kul om man träffar målen naturligtvis, men dagens övning är ju mer att vi flyger i förbandet, vi flyger i gruppen, vi håller ihop gruppen, ser till att hålla formationen och så vidare och så vidare. Kallax ser ut på det här sättet och vi står uppställda så som divisionerna gör. Blå står här borta om ni ser min pekare. Och gul står väl här i mitten om jag minns rätt och röd står här borta. Och vi startar 14 har jag skrivit. Det blir väl ut mot havet va? Tanken är eftersom det nu, vi har ju en tendens att klumpa ihop oss lite i luften när vi går iväg. Så försök att hålla 2 minuter mellan grupperna när vi startar. Och det är ingen speciell startordning att röd måste gå iväg först utan går det ut en grupp så får de jättegärna gå iväg. Men den gruppen som står på kö bakom, håll lite distans då, gärna 2 minuter emellan så att vi inte blir för klumpade in i målområdet och att vi inte kommer för många in mot Vidsel där vi ska mellanlanda och ladda. Det är ju risk att det blir så ändå, men vi kan i alla fall försöka. Landningen på Vidsel ska gå till på det här sättet. Det är ju att vi kommer in och landar på den här Caesar som ligger här.
Och när man har landat, det är ju kort bana så att där landar vi ju enskilt. Och sen taxar man och så ställer man sig här i framom. Och tanken är då att här har vi bara klargöring för 4 flygplan. Så att vi är 4 flygplan i taget som laddar. Och sen så startar vi. Skulle det vara så att det klumpar ihop så att alla kommer hit på samma gång, ja då kan någon grupp gå och landa David, men landa då i andra riktningen, för annars får ni taxa runt hela basen bort här sen. Landar ni i den här riktningen om ni tar det beslutet, så kan ni ju taxa den här vägen in och ställa er på kö här för laddning. Vad heter den sista där nere? Den heter David. David, ja. Okay. Ja. Men primärt använder vi Cesar, och det borde ju vara så att alla kan trilla ner här, eftersom att när ni sätter er här på kortbanan så behöver ni ju inte reversera och land och stoppa på 500 meter, utan se till att rulla ut bara och sen så ställa upp här borta. Så att det går ju bra. Man behöver ju självklart ha ett avstånd mellan varje flygplan så vi inte får några haverier. Utan men rullar ni ut här så bör det ju inte vara några problem överhuvudtaget. Där laddar vi dykbomben och här kan gruppchefen göra bedömningen mycket bränsle. Om ni behöver ens ta bränsle här, det kan ni ju bedöma. Troligtvis inte. Det är ju ingen jättehäftig flygning vi ska göra idag, utan det är lugnt och fint. Vi kör enligt rutin. Vi är efter start 0.55. Acceleration som vanligt fram till målet. Anfall och sen ut. Nu några frågor. Ja, hur länge håller vi 55? Var ska vi axa? B3 eller... Alltså ungefär på, vad brukar vi axa efter 40 in, från avstånd 40 och framåt, va? Okay. Någonstans. Jag tänkte, för annars håller vi inte avstånden mellan. Nej, det är riktigt. Alla har samma rutt idag. Så att om man ser på den här, alla har fram till B4 är gemensamt för alla grupper. Och det gör ju det att de ska skjuta på blå och gul. Deras mål ligger ju lite längre in här. Jag tror det är röd som jag har rutten på här. Så att de har ju kanske några kilometer till in. Men någonstans från avstånd 40 kan vi väl börja ta fart mot målet. Hur långt är det från 4 till 5 ungefär då? Jag kommer inte ihåg, men det kan då vara en 60 kilometer där någonting. Det står väl i den här boken annars. Ja, visst, ja, det gör det. Jag har inte lagt upp några klämbokar, men det där tror jag vi reder ut ganska så bra. Ja, men det brukar stå i den automatgenererade, va? Ja, men det gör det ju naturligtvis. Det står där. Och när vi kommer då att göra raketanfallet så går vi alltså ut åt höger och så gör vi, eller till vänster, och så gör vi en höger ingång då, va? Ja. Och tvärtom från andra hållet. Okay. Och så går vi ju efter skott, så fortsätter vi ju höger ut. Ja, just det. Ja. Höger ingång, höger utgång. Och sen så blir det ju naturligt att smart är ju då om ni lägger 99-62 som reserv. Då kan ni ju använda den och gå ner efter B5. Slår ni in, hur ni nu vill göra, slår ni in landningsbas. Vidsel, så går vi ner där. Vi kommer ju norrifrån, så att det blir naturligt att gå direkt in på banan Cesar, eller om ni vill bryta över den. Och sen start, och sen så efter start B6 upp till den här punkten, och så går vi 7-8 och så ner mot 9 igen, och därefter skott, så går vi hem. Vi sa väl vid Cesar 90-61, va? Inte 62. Heter kortbanan 61? Ja, enligt de här så är det en 61, ja, på Cesar. Och 60. Då kan ni ju knacka den om ni vill. Absolut. Men själva viselbanan heter 9017, va? Huvudbanan, Helge. Ja. Har de bytt namn på den? Heter inte den 9062 numera? Nej, 17. Koderna som Siver la ut är väl de som är nu, sen igår.
Men ja, upptaget är nog skapat på en äldre version. De är inte, nej, de är inte ändrade igår. Okej. Okay. De är, nej, vilka då? För jag har skrivit ut det du la ut för en vecka sedan eller något sånt där. Ja, men det som kom igår, den patchen la till 290-nummer som stökade till systemet. Ja, 9020. Ja. Men Kallax heter väl fortfarande 9015 eller? Ja. Och men förut så hette väl 9062 var väl Bidsel förut? Bidsel Helge 9017, ja. Ja, men det var ju innan. Ja, förlåt, det är de gamla va? Ja, förlåt. Det var en riktigt gamla patchen när vi inte kunde använda radion. Så att säga. Det är helt rätt. Men i knäblocket står väl vad Cesar heter då, säger väl? Det måste du göra i själva DCS-knäblocket. Mm. När den ligger där. Vi får leta igenom dokumentet när vi är där inne helt enkelt. Mm. Lite utbildning här nu eftersom jag alltid råkar ut. Nu landar vi här, kör vi in i framom och ställer oss där så att säga. Och då har vi ju landat på... ja. Kanske vi har kommit fram 9017 men mot Circling och landat på kortbanan och så kör vi fram. Hur manövrerar vi då vad heter det, datahistorien här när vi står där och hänger bomber? Ja, då slår det bara 9017 igen då. Eller 9060. 9017 på LS. Ja, man börjar om från början då. 9070 på LS förstås. Nej, 17. 9017, ja. Helge, eller? Och det är ju det enda du behöver göra där. Du måste ha rätt 90-nummer på när du startar på LS. Ja, ja, det ska stå LS då och så vidare. Ja. Men sen fungerar då B6 och så vidare automatiskt. Ja. Och landning Kallax då, 9015 då? Ja. Ska man slå in det också eller ligger det inslaget? Nej, det som ligger inne i staven nu, det är ju, vi kan ta det från, vi tar den här bilden här. Det som ligger inlagt här är ju 9015 på Kallax start, va, på LS. Ja. Och så har vi B1, B4, B5, den gör vi om till en M5a. Ja. Det behöver ju sen knacka in 9017 för att vi ska landa Vidsel. Och det kan du göra på två sätt. Antingen så slår du in som vanligt 9017 och får den som landningsbas. Eller också slår du 9917 och får den som L2 så att säga, reservbas. Och då behåller den ju 9015 på huvudbasen som landning så att säga. Sen när vi startar här på Vidsel igen, då är det viktigt att vi sätter 9017 igen på LS så att vi får rätt startbas. Sen ligger B6, B8, allt det här ligger ju inne. Så går vi rutten. Och efter B9 så ska den ju slå om till L1. Och där ska du ha 9015 då. Så man kan slå in 9 på mål både på B5 och B9? Ja. Innan start? Det kan du göra. Sen är det bara väldigt excellerande med Q1 Helge här under tiden. För det är mycket skillnad. Ja. Helt rätt. Och det har ni ju, när ni laddar datastaven, när ni står på Kallax, då har ni ju Q1 Helge på målet. Och det har ni i knäblocket. Det ni inte har, det är Q1 Helge på Vidsel. Den får ni aldrig i knäblocket. Så den behöver ni ta med er här, eller QFN rättare sagt, förlåt, QFN ja, naturligtvis. Ja, den är 1004. På Vidsel. Mm. Några fler funderingar? Jag bara check. Alltså Vidsel C9061, stämmer det? Vet dig. Jag skulle nog vilja säga att använd inte 9061, för det är en gammal mission field du använder. Ja. Och på servern så ligger det nu förmodligen, alltså den nya
siffrorna inne, två nya baser inne som förskjuter alltihopa. Och vilken ska vi använda på där vi ska använd ja, 9017. Okej, okay, och då är jag med. Mm. Huvudbana, bara så ni hittar till basen, yeah. Sen landar ni på en annan bana. Ja, yeah, okej, okay. Då förstår jag. Alltså nu pratar vi lite taktik här mitt i alltihopa, men om man kommer då från målet så att säga, så kommer man ju nästan rakt in på huvudbanan med fyra stycken och så delar man upp och gör ett trafikvarv och landar på kortbanan så att säga, va? Och den där 9017, det har man ju för att hitta huvudbanan och sen gäller det att hitta den andra visuellt så att säga. Ja, ja det är med. Ja, det är rätt. Ja, absolut. Gött. Men då är vi också överens om att alla gör ett trafikvarv eller? Så inte vi tränger upp oss. Det tycker jag. Vi följer den vanliga rutinen med att vi går in över plats och bryter. Mycket bra. Gäller det alla eller om någon som kommer snabbast och först in, då ska de landa direkt för att slippa köbilden? Ja, men enklast är ju att de går in och bryter över för att ta ut avståndet. Trafikvarv gäller alla. Ja, precis. Ja. Men är det inte bättre att vi allesammans håller 550 så då, det förenklar ju mycket i trafikvarven? Gruppen kommer ju in i 550 och bryter över plats, delar upp och sen landar. Ja, men jag tänker även liksom när man går mot flygplatsen, kommer man 550 där då, så då är det ju den separationen som vi har haft liksom från början. Ja. Men när vi flyger då distansekonomiskt så flyger vi väl inte 550 utan 055? Och in i temat är det ju 550 egentligen. Ja, för det som man är ute efter. Ja, det var det jag tänkte. Det är det temat, det gjorde inte vi. Okej. Okay. 20 kilometer från fältet till exempel. 550, ja, okej. Okay. Ja, ja. Jo, men det är därifrån, om du klappar in AFK utan att ha stället ute, så ger den 550. Och ja, det kommer det därifrån. Ja. Ja, det vet jag. Ja. Det kommer därifrån. Men vi hade ingen AFK. Nej, men du hade väl flygledare. Vet inte han sur om ni kommer med någon annan fart? Nej, vi kommer med 8-900 in och bröt. Okej. Okay. Jaktbögar. Planera aktivt, vet du. Ja. Ja, några fler frågor? Eller reder vi ute? Ja, det är kul. Ja, nu ska vi där. Jag startar servern så ses vi nere. Det är ju ingen tidhållning eller något, utan vi kör som vi sa nu bara. Refueling complete. Complete.
Gruppen Viktor 51 anmälan. Gruppen Viktor 42 anmälan. Gruppen Viktor 51 anmälan. Tack. 7. 8. Gruppen Viktor 42 motorstöd. Viktor 42 med 4 taxa till bana 14. Och gruppen Viktor 51, motorstart. Kallax Viktor 51 taxar efter 46 till bana 14.
Kallax, gruppen Victor 51 håller på taxi. Röd 3 anmälan. Röd 3, röd. Röd 2 är med. Ja, Kallax riktigt 51 med 4, för det är bara 14. Kroppen riktigt 72. Motorstart. Victor 42 med 4 står kvar vid bankanten och släpper fram andra på grund av omstart av datorer. Kallax riktar 51 med 4, ställer upp och startar bana 14. Gul 1 anmälan. 2. 3. 4. 5.
lite motstånd. Talaxtornet, gruppen Viktor 21 med fyra taxar för bana 14. Gruppen Viktor 51, full gas. Zon 3 om 3, 2, 1, släpp. Violett, Anna är klar. 3 är klar. 2 är klar. 3 är klar. 4 är klar. Och 5 är klar. Gruppen Viktor 51, klyfta kanal 1, skifta. Kallaxtornet 5 gruppen, Viktor 7. Ja, Kallaxtornet Viktor 21 med 4 ställer upp 14. Röd 1, Viktor 11, anmälan. 2. 3. Röd 5, första roten, full gas. Zon 3, om 3, 2, 1.
öppen röd 5 efterhand flank höger. Riktigt 42 H till taxibana 14. Röd 1, Victor 11, mot start. Fyra med en står på vänster på banan och väntar så andra kan starta under tiden. Okej, det är en lång bana. Vi kommer förbi där med en 5. Kallaxonet 5-gruppen Victor 72 ställer upp. Ja, gruppen röd 5, kanal 1, skifta. Victor 11 med 4, tack för att hålla bana 14. Guld 5, använd. Thank you.
gruppen Viktor 42, ställer upp bana 14. Det är redo. Gruppen Viktor 42 full gas. Gruppen Viktor 11 med 4 ställer upp bana 14. Röd 4 anmäl klar. Jag går upp en Viktor 11, full gas. Zon 3 om 3, 2, 1, släpp. För du har 3, zon 3 om 3, 2, 1, släpp. Gul 1, kanal 1. Grupp blå 5, förberedd basökare 17.
Röd 1, anmäla. 2, 3, 4. Gruppen blå 1, anmäla. 2, 3, 4. Röd 5 med lång flank vänster. Fem, zon 1. Blå 5, skifta L2, skifta.
5, skifta kanal Adam 17, Adam 17, skifta. Blå 5, skifta kanal Adam, bas 17, kanal Adam. Valera 17, kanal Adam, skifta. Röd 5, förlåt. Röd 5, kanal 17.
gruppkanal, skyttegruppkanal. Köpen blå 1 anmälan. 2. 3. 4. Rad 3 leder. Då har vi lång flank höger. Rad 3 anmälan. 2. Gruppen Viktor 15, avstånd 10, på väg in över plats. Och vitsen från ett gruppen Viktor 72 med 5, avstånd 10 km kontakt med fastighet.
Victor 77 ställer upp på banan 14 stanton. Grannarna. Två. Fyra.
Gruppen blå 5, långflank höger. Blå 6, flytta. Två, tre, fyra och fem. Ja, gruppen röd fem långflank höger.
blå 5, zon 1. Blå 5, flank vänster, flank vänster. Upp en blå 1 anmälan. 2. 3. 4.
5, skifta gruppkanal, gruppkanal. Röd 5, vi tar en flank vänster. Blå 5, långflank höger.
5, lyfta kanal Adam, Adam 15, lyfta. Röd 5, Osvaldera 15, kanal Adam, med skifta.
kvar. Gruppen röd 3, då skiftar vi 15 Adam, 15 Adam. Och Kallax, vikt 42, 4 grupp, 60 km, riktning 305. Kallax tornet, vikten 72 med 5, komma in på plats för att spåna nu. Viktor 15, svänger bas, landningsklar.
Victor 70 final. Victor 74 finallandning. Victor 77 är klar för landning. Kallax, Victor 78 klar för landning. Bana 14. Victor 77 är final, 14. Ja, Kallax, Victor 42, 4 grupp, 15 kilometer. Inne på plats, vänster varv, bana 14. Victor 81 är klar för landning på final. Ställ ut nu.
det här är bara nollan. Vi tittar på tack, jo. Nej, men det var bra, Uno. Det var jättebra. Det var lugnt och fint allting och det var en trevlig flygtur. Ja. Ja, vad roligt att bli tyckte. Verkligen. Jättebra. Har ni slutat att flyga alltså det här med carriers på onsdagskvällarna? Ja, den är ju nedlagd. Den, alltså, det verkar inte vara någonting så att jag har börjat flyga Master Arms på tisdagar. Jag kan bara flyga två dagar, det är tisdag och torsdag. Så jag tänker vara med här med Viggen-gänget på torsdagar. Så flyga lite Master Arms på tisdagar, men de har ju en jädra nivå på det, va? Så att ett långt varv att flyga. Och jag vet inte om vi behöver titta på någon TacView, men från röd till gul ska vi ta varvet i alla fall och se vad som gick bra och vad som gick dåligt. Rödet. Ja, jag hade ju jätteproblem med tekniska saker. Min USB-hubb har börjat ge med sig och jag har mitt externa USB-ljudkort kopplat till det där. Så jag ramlade ur lite tittomsätt och satt och pratade för mig själv väldigt länge. Till slut sa ställan, ja men nu händer det ingenting, vad gör vi? Så Packe fick dyka in och leda bland mitt ljudkort hoppa av lite då och då. Men vi upptäckte att röken stod på fel sida. Ja, det skrev vi fel. Ja. Ja, typiskt. Det har varit besvärligt i första anfallet med motsväng och ja, ja. Svårt. Men annars så när Packe tog över allt upp så gick det bra. Det var väl strax därefter, det var mot Vidsel jag tog över sen. När vi konstaterade att du var borta där. Ja, jag fick ju skriva till dig. Ja, just det. Så jag tog över mot Vidsel där. Så, landade vi i Cesar där och laddade om. Starta och sen iväg igen. Så jag ledde ju därifrån. Sen. Och sen tillbaka. Jag tyckte det gick bra. Förutom det tekniska då. Det kan vi inte råda på. Det blir så ibland. Så, då hade ni röken på fel sida i nästa anfall också då? Då var den ju på vän. Då frågade på rätt sida. Men då visste vi om det. Ja, precis. Ja, det är helt rätt. Men nu såg ni målen då? Eller tyckte ni? Jag hade inga problem att se målen ju nu när jag flög. Jag fick vissa hjälp på det ganska bra. Ja, okej. Okay. Mm. Nej, jag har inget mer om inte någon annan vill säga något. Det får se. Eller ställa någon välbett. Nej, det var skoj. Bra uppdrag. Skojigt, bra upplägg. Det var ju ganska långa sträckor att flyga och sådär. Så det tog ju lite tid. Röd 5, men det gick väl bra för oss också. 8 hade lite bekymmer. Så fick ta en ny kärra efter första anfallet. Men vi mötte upp vid B6 och genomförde anfall nummer 2. Och där var det lite problem att få iväg bomberna för någon. Att de inte släppte. Vi funderade på vad felet var. För det var QFE var rätt och allt såg rätt ut. Men de släppte inte. Teori var väl att det gäller hålla avtryckaren inne en stund. Annars gick det bra. Lugn och skön flygning. Men visst då alltså. Man ska hålla inne några sekunder. Det blir massa symbolik och sånt där man ska följa. Sen släpper väl bomberna enligt datorn, gissar jag. Mm, de släpper ju relativt fort. Det finns ju lite parametrar att det får inte vara för flakt och för brant för att de ska släppa utan
så man kan flyga fel för att komma utanför tillåtet område, fel om vinkel. Va? Och ja, det borde göra. De ska fälla. Under 7 grader så triangulerar siktet i verkligheten istället för att mäta. Jag vet inte, sånt är nog inte programmerat i DCS. Vad använder ni för dykvinkel med bomber så här normalt då? Var det inte brantare? Nej. På lansen hade ni väl? Ja, på lansen hade vi 15 och F15 hade 20. Men på 37 hade, försökte vi med 7-8 grader. Så det var ganska låga vinklar. Det behövdes inte siktigt räkna jättesnyggt. Mm. Nej, men det var väl den där då som vi stötte på lite patrull på. Så blå. Ja, lite tekniska strul så ettan och tvåan fick starta om VR och allting. Det laggade riktigt ordentligt på Kallax. Men vi kom iväg sen och ja, röken var på fel sida. Ja, jag tyckte jag dubbelkollade den. Så jag skrev fel i all hast i alla fall. Då. Ja, så det blev lite förvirring där. Och det var ju, hade ju blå 5 kommit dit före oss. Och så det var ett mål kvar. Så vi såg ett av dem. De andra var liksom små bruna klumpar. Så de var väldigt svårt att se. Men det sista målet blev nog väldigt sönderskjutet i alla fall. Ja. Menar du att blå 5 träffade så bra? Ja, 3 stycken var utslagna. Ja, sen laddade de till bomber och fällde där. Och ja, det blev lite förvirring där igen eftersom det var så svårt att se målen. Men ja, bra träffar ändå. Ja, inget mer. Gruppen skötte sig väldigt bra. Tackar. Blå 5. Nej, det gick var en bra kväll. Vi kom upp och ner som en samlad grupp 2 gånger om. Första anfall gick bra. Rök på sidan som sagt. Men vi slog ut i alla fall 3 målen där tror jag. Sen var det väl lite tight på till Vidsel med kanalbyten och allt sånt. Men det gick bra, vi kom ner som vi skulle. Ladda om upp igen och anfull. Den gången var det svårare för det stod inga container kvar. Det var svarta hål. Vi hittade dem också till slut. 2 fick inte iväg några bomber, lite grann på samma sätt som var det röd 5. Vet inte heller riktigt varför, men dykvinkel är väl en misstänkt bov i det alltihop. Sen gick jag hem och landade och ja, allt gick bra. Lite fundersam på hur snabbt ni flög, för att vi startade långt före, men ni anföll typ samtidigt som oss. Nej, det tror jag inte. Nej. Nej, nej, alltså, vi höll 0,55 i stort sett hela resan, förutom det, när vi skulle. Det enda lite uppdragstekniska som jag tänkte på var första brytpunkten, upplevde jag som att den kom väldigt snabbt, så att vi bytte till 2:an istället för att vi fick kurva in nästan tillbaka mot flygplatsen. Men det är detaljer. Ja, okej, okay, ja, den låg ju på den här södra, eller vad säger man nu, västra samlingspunkten, eller vad ska vi säga. Vad kallar vi den? Den blå på cirkeln på kartan där. Där låg den. Ja. Ja. Ja, men det är rätt. Ja, men annars allt väl. Yes. Gulet. Ja, idag så hade jag ju 4 stycken seniora flygmedlemmar med, så att det var inget som gick galet, utan jag fick mycket hjälp och det, vi hade trevligt. Det enda var att det var väl Gallo som fick något datorfel eller serverfel, men elegant tog en ny kära i Kallax och kom med oss och fällde bomber i det andra anfallet. Och annars så var vi alla glada och nöjda och kom hem och jag tror att vi var inte så intresserade var röken var någonstans, men de syntes. Jag brukar klaga över små grejer, men de här syntes riktigt bra. Kanon. Ja, den är röken på rätt sida eller? Ja, det vet jag inte. Men...
Nej, okej. Okay. Nej, men jag svängde inte emot dem i alla fall. Nej, men fint. Jättebra. Ja, ni fick med er hood också, ser jag, på listan. Ja, vi var fem. Ja, men fint. Att ni tog hand om honom också. Ja, det gick så bra. Strålande. Nej, men det finns väl några grejer här som man kunde uppdragsmässigt här kanske skulle justerat lite. Men så tanken var väl att målen skulle spåna om här. Det hade jag fått lite lovat utav Siver, så jag skäller på honom om de inte gjorde det. Men annars så kanske det funkar bra. Ja, nej, men jättebra. Gärna feedback på såna här uppdrag, så vi ser vad vi kan justera till nästa gång och så vidare. Jag har inget mer, så tackar. En idé vi hade på uppdraget där, det var att man kan kunna haft färgad rök. Blå för blå mål och röd för röd mål. Det är ett alternativ. Sen hade man också kunnat göra så att vi, eftersom nu fanns det, det finns väl sex mål där uppe, så vi hade ju faktiskt kunnat plocka ut, så vi behövde inte haft ett mål per division till exempel. Man hade kunnat haft ett mål per grupp istället, så att det inte blev som för blå här, att andra som kommer fram, att det är helt utskjutet till exempel. Det är också en justering man skulle kunna göra. Precis, när vi kom fram där så trodde vi att vi kanske var fel mål då, eftersom att det var utskjutet, men innan vi insåg att vi var efter dem. Mm. Ja, det är rätt. Lite långa flygsträckor kanske, eller vad tycker ni om det? Det skjutvarvet som vi går brukar ju vara lite kortare, det här vart ju lite längre. Kanske man kan dra ner på också. Vi tror kul att få lyssna på de äldre, lite historik också. Ni menar att ni får massa rövarhistorier i gruppen också? Ja. Visst tänkte det. Sen är skogen är ju så väldigt vacker på den här kartan. Mm, det är fint. Ja, men tack ska ni ha allihop. Ja, tack. Det blir flygning. Det är ett fint jobb ni gör. Mm. Vi är nyfikna på nästa torsdag. Har du beställt något, Uno? Nej, jag har inte beställt någonting, men jag kollar hela tiden när det läggs ut för att vara med och hoppa in där, någonting som jag klarar av, så att säga. Får se hur vi kan hitta på då.